Halli, hallå! Tjena! Välkomna tillbaka till en ny vlogg. Idag ska vi äntligen till Ullared. Woohoo! Och jag kan ju passa på att säga det, att den här vloggen kommer ju bli filmad bara med vår telefon, eftersom att våran kamera, den är ju, ja, putsväck. Fortfarande ett mysterium, och det grämer mig fortfarande, för att jag hatar när jag inte hittar saker. Alltså det här är så sjukt konstigt, verkligen. Väldigt konstigt, men då vi, vet ni. Det känns ju som att den aldrig kommer komma fram, så vi får försöka leta efter något nytt. Men vi ska till Ullared, vi kommer filma med mobilen. Ni kommer få hänga med både på hästavdelningen och på den vanliga avdelningen, så att säga. Mm. För det finns ju bara en avdelning och sen hästavdelning. Exakt. Hästresten. Ja, men så är det ju för oss i alla fall. Ja, jo, så är det ju. Det har ju tydligen kommit en merchbutik typ här sen vi var här senast. Gula butiken. Så gulligt. Undrar om man ska köpa någonting härifrån. Couldn't agree more, så att säga. Men alltså på riktigt, det finns typ inga män som gillar Ullared. Varför? Det är ju typ bara så här kvinnor här. Och så ser man att deras män går typ och är lite uttråkade bredvid. Ja, eller sitter på någon bänk typ. Precis. Och när vi är här, då är det ju oftast bara du, jag och mamma. Hon är inte med idag. Nej. Men ja, pappa, han hatar ju det här. Så han är ingen riktig man. Det kanske borde stå riktiga män hatar. Börja med tråkiga saker. Tops och pants. Fryspåsar, bakpåspapper. Lite sånt där. Påfyllning. Bästa håroljan som finns på Ullared. Yes. Och för er som undrar vad jag använder på mitt hår just nu, så är det den här serien Dream Length från L'Oreal Vital. Den är jättebra, luktar skitgott, tycker de vårdar håret bra. Inbillar mig att mitt hår har växt bättre med den. Så jag köper både shampoo, balsam och inpackning. Och sen den här oljan. Har ett problem. Och det här är ett stort problem. Ja, ni som har sett tidigare Ullareds videor, ni vet ju hur många ansiktsvatten man brukar köpa. Vi hittar inget ansiktsvatten. Det finns bara micellärvatten. Oh my god. Ja, och vi vill ha Garniers ansiktsvatten. De brukar alltid ha det, så köper man på sig typ 20 stycken. Man är du. Ja, men ja, det är nästan slut hemma. Det finns inga här. Vad händer då? Det här hade ju varit lite spännande att prova. Då ska man bara ta på någon eyeliner som jag antar medföljer, och så ska man, då är det liksom magneter. Jag använder ju aldrig lösögonfransar. Men det hade ju varit lite kul. Ska jag testa? Det kostar ju ändå rätt mycket. Fast de här var billigare. Kanske tar det på sån här. Easy liquid application, det får vi väl se, men...
vagn efter alla tråkinköp kan man väl säga. Förbrukningsvaror. Mm. Och sen så har jag en korg där under också som jag fyllt på lite grann i. Där. Så ja, nu behöver jag köpa solskyddsfaktor och sånt för Thailand. Ja just det, det är nog lite längre dit tror jag. Jag missade. Ja, missade. Ja, jag tänkte att jag skulle spana in parfymer. Emma, jag tyckte om den här Eskadan. Ja, Eskada är ju nästan alltid. Santorini Sunrise. Ja men den är ju väldigt marinig. Ja, men ändå fruktig. Mm. Vi har hittat en Thailand parfym. Alltså den här var wow. Den luktar som taxanset från Eskada typ. Fast med mer passionsfrukt. Alltså det känns som en riktig somrig, mysig doft. Ja. Vad heter den? Paradise. Paradise, ja. Och här, ja. Den var god. Det här är en sån doft som man har på stranden. Mm. Det är liksom ingen tung kvällsdoft utan en somrig. Mm. Och Emma, nu har du, kolla inte vad det kostar. Nej. Kan du gissa? Säkert typ 200 spänn. 50? 49,95. Och vad är det i den här? Ja, det är 50 ml. Det är lite skillnad på de här och dina Kajali parfymer. Ja. Men alltså, recommend. Nu kan vi inte utvärdera långvarigheten det på den. Det har säkert inte jättebra långvarighet. Antagligen inte, men då kan man ju spraya på mer under dagen. Shit. Jag och Emma är två barn, så vi köper hårglitter. Emma köpte guld och jag silver. Jag måste ju ha guld eftersom jag typ har guldigt hår. Ja, och jag vet inte riktigt vad som passar bäst till mig. Det beror lite på, ska jag ha så här silversmycken, då vill jag ju ha silverglittret. Mm. Ska jag ha guldsmycken, så kan jag lika gärna låna din. Men då kör vi båda. Alltså vilket kaos. Jag har det lite mer organiserat i min vagn. Är det någon som är förvånad? Vi har hittat julörhängen. Alltså jag dör. För typ såhär 30 spänn. Vilken är din favorit, Anna? Ja, jag vet inte, här är snögubbe. Här är typ ett sånt där hjärta. Är det typ det som finns ja, eller? Ja, är det väl de här som är lite. Vad är det, ett presentsnöre typ? Ja, eller? Det skulle jag säga. Hmm. Mina favoriter är nog snögubben. Så ja, det ska jag köpa. Jag tror att de här är mina favoriter. Ja, men de var riktigt fina faktiskt. Ja, ska vi ha dem på julafton? Ja, det tycker jag. Här fanns julkulor också. Och små renar. Ja, de var söta. Oj, jättesöta. Mm. Herregud. Men vi behåller de som vi har tagit. Och sen ja, så, du har tagit några andra också. Mm, nu ska vi se. Ett par lite guldiga ringar typ. Mm. Ja, och det är de som det blir. Ja. Vi är hungriga, så nu ska vi äta mat. Det fick bli julbord. Mm-hmm. Vi äter ju typ bara det precis på julafton och kanske juldagen också då för att äta upp resten. Men annars blir det inte så mycket av den varan så. Nu är vi mätta och belåtna. Nu ska vi kolla in jultorget. Jag tänkte fortsätta på jultema. Wow! Jag lär inte köpa något men det är kul att kolla. Det är det verkligen. Jag är ju snarare en sån person som får verkligen hålla i mig så att jag inte köper en massa grejer. Du är lite juligare än mig. Ja, men jag tycker det är mysigt. Oj, här finns en massa grejer. Var du börjar med, Emma? Vill du ha juleskum? Nej, alltså juleskum. Jag tycker det är helt okej, men det är inte som att jag går och längtar på sommaren efter juleskum. Nej, pepparkakor är bättre i så fall. Mycket bättre. Och få tips om Annas. Inte för att, bara för att det är ett vackert namn, utan för att de är goda också. Kolla vilka fina gråa tomtar. Wow. Vad är det här då? Blomma med klämma. Vad ska man med den till? Du Emma. Oj, det var jättefint. Mm. Du har ju typ inget julpynt hemma. Du kanske skulle köpa en sån. Du Emma, den här hade man kunnat haft som BH så. Väldigt stor. Ja, verkligen. Men det var jättefint det paketet. Emma är såhär 50 shades of green. Nu ska hon prova en. Grönt, det är ju min färg. Jag är ju soft arm. Mm.
Och jag är true Adam, eller? Ja, vi är fan osäker på det. Eller deep. Du är deep Adam, för du är klär i svart också. Ja, just det. Det kan man göra om man är deep Adam. Då är jag kanske djup höst. Ja, jag tror det. För du är väl mer varma än kalla färger, va? Ja, gud ja. Ja, nu ska vi se. Jag tyckte den var väldigt snygg. Ja, där borta. Får kika. Mm. Just nu när jag tittar ner på mig själv så känner jag mig som typ en pappa. Farsan på stan. Gör det. Framme på hästavdelningen. Yes. Vad ska vi titta efter? Har du något speciellt? Nej, alltså det enda jag tänker att vi som vi behöver köpa är hästgodis typ. Behöver vi det? Nej. Men det är något som ändå går åt. Ja, och det är något som vi brukar köpa. Men alltså, det som vi kommer på först här tänkte jag säga, eller sprang på. Det var en reflexjacka med tillhörande, eller ja, det får man ju välja själv. Reflexkjol. Smart ju. Vi säljer PS of Sweden här nu också tydligen. Va? Det har de inte gjort förut va? Oj, vad fin den här var. Nej, jag tror inte det. Mm. Också jättefin väst. Mm, verkligen. Jag är så sugen på väst. Jag tycker det är kul för vi pratade om det för ett tag sedan. Varför har man en väst? Men det är ju, dels är det väldigt snyggt men sen också bra. Men jag sa det är ju bra att ha om man typ rider fram till tävling eller Ja, det är det. Sådär. Jag tycker det är jättesnyggt med väst. Ja. Men vi äger någon kanske. Men kan vi inte prova den bruna hemma där? Orkar du inte det? Nej. Vi har ett litet problem och det är att vi försöker hitta täcke till Bella. Det är inte så lätt. Inte jättelätt. Nej, de har ju många olika täcken men storlekarna är inte jätteinkluderande kanske. Nej, inte alltid. Och jag har insett att jag är inte så jättebig fan av flisfodrade täcken. Då tycker jag det är bättre med 50 grams foder och med att det är glad sida. Att det är glatt inuti. Mm. För att det fastnar så mycket päls och hår och det blir liksom friktion. Med flisfoder. Mm. Så nu har vi ett dilemma här. Om vi ska chansa på ett 155 fan, det gör i värsta fall så har ju både Fokus och Pebban 155. Exakt. Så om vi köper någon ny häst kommer den antagligen också ha något liknande. Ja, sant. Mm. Och det här täcket var ju för övrigt väldigt gulligt. Det ser ju brutt ut i kameran men det är rosa. Det här också så här. Det här täcket finns ju garanterat inte i storlek 145 och uppåt. Vilket är synd för hade lätt velat ha ett sånt här täcke till våra hästar. Tips för att träna dressyrprogram. Finns kortbana, långbana och så är det som en whiteboard så man får en sån här whiteboardpenna. Tycker de är superbra. För då behöver man inte måla upp och så är ju alla bokstäver här i rätt ordning också. Faktiskt riktigt bra grej. Kostar 40 spänn dessutom. En favorit är ju de här Magic Brushes. Kostar 119 kronor för 3 stycken. Då kan man ju gå ihop 3 kompisar och köpa. Den här läderoljan. Tumma upp på den. Här finns billiga boots också. Hur bra att ha nu när det är broddsäsong. De känns väldigt bra också. Och med lite fluff. Finns i olika storlekar. Och även såna här skydd. Ja just det var lite reflex på också. Det var det på bootsen med. Det är ju bra. Det här är en favorit som vi brukar köpa när vi är här. Arnica gel. Det är jättebra att ha när man masserar hästarna. Och det är ju karensfritt också. Vilket är väldigt bra om man är en sån som tävlar. Annars får man hålla lite koll på vad det kan vara karens på och inte. Jag har inte stenkoll om jag ska vara helt ärlig. Vad som är karens och inte på. Men Arnica gel är väldigt bra. Insåg att de säljer värmetunnor här nu. Vi har ju en sån här från Villab. Och sen så har vi... Ja, men nu vet jag inte märket. Nej, inte heller. Men den är ju rund och ser lite mer ut som den här. Men alltså, de är ju superbra. Ja, tycker jag. Och vad kostar den? 16,95 står det. Alltså, så värt det. Verkligen. Sen så ska man ju ha tillgång till el och allt sånt där såklart. Men det har såklart pappa fixat. Ja, men undrar om inte
Jo, den är på 60 liter. Jag tyckte nästan att den såg större ut, men det är för att vi står närmare ja, nu. Jag tror det är för att vi står närmare. Alltså, så snygg. Jag måste ha en sån här. Damväska. Jag kan inte lämna den här affären utan att gå ut med en sån här. Den här är också glittrig. Och jag måste säga att jag älskar den här också. Mm. Och Emma har nog hittat en. Köp lite mer neutralt. Ja. För att jag bara har svarta handväskor och använder alltid svart längre. Jag har blivit lite mer beige. Så. Lite tåkig sådär. Ja. Nej, jag skojar. Nu har jag hittat min avdelning. Som den Harry Potter-nörd jag är. Hej, Hedwig. Mm. Målarbok, det hade varit något för Anna. Sen undrar jag varför det bara finns här Gryffindor-klädnader. Jag är ingen Gryffindor. Jag är väl snarare en Slytherin skulle jag tro. Slytherin, Ravenclaw, något av dem. Ja, men då var vi hemma. Har shoppat för alldeles för mycket pengar. Men det är förbrukningsvaror det mesta. Så det är saker som behövs köpas. Ja, men jag skulle precis säga, har vi köpt någonting onödigt idag? Alltså det kanske är min gröna handväska. Det var inte så jag var tvungen att ha den. Nej. Men den var så fin så jag kunde inte låta den hänga kvar i affären. Nej, precis. Haul, det kommer det inte bli. Vi har köpt alldeles för mycket grejer. Ja. Men på hästavdelningen så köpte vi ju några tecken. Ja. Hästgodis. Det var typ lite broddgrejer. Ja, eller grejen att det fanns typ inga broddgrejer. Jag hade velat ha en gängtapp och lite isbrodd. Mm. Men det är sällan de har det. Men de hade däremot en sån här renstapp. Just det. Så man kan rensa broddhålen innan man behöver gänga den och sådär. Och ja, men annars så har det ändå blivit bra grejer. Och det var väldigt kul idag. Ja, det var superkul. Och tusen tack för att ni har tittat. Det kommer bli kanske lite mer sporadiskt nu med videos här på YouTube. För vi ska ju utomlands i januari. Vi försöker att ja, men fixa så att vi ska kunna lägga upp någon video i veckan då. Det är snart jul. Vi vill liksom inte behöva jobba 300%. Det är inte riktigt rimligt för oss. Och jag känner min hjärna det senaste har verkligen varit en svamp. Ja, men alltså jag har inget minne längre. Jag kommer inte ens ihåg vad ord heter. Om ni tycker att jag låter annorlunda i podden till exempel så är det därför, för jag, alltså min hjärna funkar inte. Nej men så vi kommer göra så från och med nu att vi lägger upp videor när vi hinner och sen så är vi väl säkert tillbaka med full kraft typ i februari. Ja. Men vi måste ju också få ta det lite lugnt och vi har lovat oss själva att vi måste försöka sänka kraven lite på oss. Ja. För vi är ju två väldigt allt eller inget människor. Ja, och vi är ju två tjejer som verkligen går all in. Mm. Men vi måste försöka att dämpa lite på det. Och jag menar, ni ställer ju inte de kraven på oss, det är ju vi som gör. Ja, och det har varit mycket med hästarna nu också. Vi har fart och fläng till veterinären och ja, men det har varit väldigt svårt att hinna med vårt jobb på det sättet som vi vill. Så då vet ni varför det kanske blir lite mindre videos här den kommande tiden. Men stort tack för att ni har tittat. Glöm inte bort att prenumerera. Följ oss gärna på Instagram, där heter vi systrarna Älvstrand. Och i beskrivningen finns länkar till allt ni kan tänkas behöva. Ja, inklusive vår podd som ju har firat 200 avsnitt nu i veckan. Så det finns dessutom två avsnitt den här veckan att lyssna på. Ha det jättebra hörni, så syns vi när vi syns. Hej då! Hej då!